Eat that dirt. Eat that dirt. Nom nom nom. Fick slut på liv här. Oh wow. Oh shit! Balls! Boom headshot! Alltså, det här är vår första stealth mission, guys. Inte vi, ja, tillsammans, alla tre, ja. Did you record this? Super Stealth Simon? No. Good title. Oh, damn! Holy shit! Hey. Kolla rakt upp i luften, Simon, du lever. Ah!